husfamiljen Williams började knaka i fogarna. Det händer i Northwood, ettans nya ungdomsföljetong. Kärlek och dramatik i en liten förort till Vancouver i Kanada. Tisdagar 17.25. Och det vi nu ska se händer sig i Irland. Det här är Enya. I början av 80-talet var hon tillsammans med sina syskon med i gruppen Clannad. Men idag står hon på egna ben och arbetar oerhört mycket med sin musik, som i rätta kan kallas sagolik och ljuv. Se Enya och hör henne sjunga om någon minut. Åh, sex! Ta-da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, så. Men vänta, vänta, varför knackar du nu då? Det är inte du igen. Får jag ta den igen? Men Martin, ja, men det är det jag då? Man knackar så får man slå en gång till. Just det är ju nya regler, det gör man. Ja. Ja, men det... Ha, inte du igen. Ett. Oj. Så, tre. Nej. Man kan bara göra två gånger på raken. Den är för sent. Så. Nej. Nu är det väl jag i alla fall. Jag har bara knackat en gång. Ja, men nu, jag har inte slagit någon gång, nu ska jag slå. Nu slår jag och nu slår jag, nu går jag ut på fyra då. 1, 2, 3, 4. Nej, du kan inte gå ut på fyra, du har redan en där. Så nu får du gå tillbaka så, där. Det är nya regler nu från 1992, ja. EG. Varför inte jag vara med? Vad är det här? Det här är min fina mikrofon, man slår på samma sätt inom årtusenden. Och så kommer ni med, och vem har gått ut med, vem har gått ut med den röda? Vi är bara tre. Nu är det min tur igen. Tack. Hur kan det vara du hela tiden då? Nej, jag slog i bordet. Sex. Så. Jättefint, men tyvärr var det inte. Du måste slå in, rätt till, du måste knacka innan du slår. Får jag nu? Va? Okej, får jag slå nu? Ja. Mm. Okej. Okay. Ja. Nu är du. Mm. Får jag slå en gång till då? Inte när du gör sådär. Nu går det inte. Ja, bra. Vad är det för kultur som du... Där åkte Martin. Så. Vad vi försöker komma fram till. Att den 22 januari, då kommer det finnas en rättvisa här i världen. Därför att då kommer vi ha riktiga regler. För då startar bullen igen klockan 19.10, onsdagen den 22 januari. Så är det. Ja, där åker Martin. Vi är ute allihopa. Just det. Så, vad ska vi spela nu då?